Ja, nu kör vi så det rycker. Välkomna allesammans till SosseTV. Kanske ska jag säga god morgon, god middag, god kväll. Vi som sitter där så, ja det är Nisse. Och så har vi Roffe här. Och vi ska ju då hålla på med julkalendern här. Alla 24 luckorna trodde vi. Men eftersom det är lite lågbudget i år så börjar vi på lucka 5. Vi tycker att det är bäst så. Det är så här att egentligen så ville Nisse att jag skulle dra en dålig vits här nu. Men jag kan ingen dålig vits. Så att det blir ingenting Nisse. Utan ni får hålla till godo med annat mycket bra som vi kommer att visa under de här lucköppningarna fram igenom er. Eller hur Nisse? Mm, jätteroligt och både skojigt och allvarligt. Ja, vi har ett brett perspektiv i år ska vi tala om. Så om ni tittar på oss imorgon. Och imorgon är vi tillbaka. Ja, då kommer vi med nya fantastiska erbjudanden. Ha en mycket trevlig dag på er allesammans.